Elementor är ett väldigt smidigt sätt vi kan använda oss av för att bygga sajter i Wordpress med. Vi har ju tittat på flera olika sätt att skapa poster och pages med i kursen men nu tycker jag tiden har kommit fram till ett verktyg som vi kan använda oss av för att bygga hela sidor med. Elementor är ett program som vi gott och väl kan använda för den här uppgiften. Elementor är en så kallad sidbyggare för Wordpress. Det finns flera andra sidbyggare för Wordpress, eller i alla fall några andra sidbyggare för Wordpress men eh, vi pratar om Elementor mycket på grund av att eh, marknaden för Elementor är ljus och eh, användarbasen är den största bland de olika sidbyggarna för Wordpress som finns. Det Elementor gör är att ge dig möjligheten att kunna dra och släppa komponenter in på webbsidan istället för att du sitter och eh, kodar upp saker och ting så kan du enbart fokusera på att designa sidan och eh, med hjälp av dessa drag and Drop-komponenter göra precis det du vill. Som sagt finns det andra sidbyggare än Elementor. Man kan exempelvis eh, använda sidbyggaren Oxygen som också den är ganska populär. Sidbyggaren Divi och vi har SiteOrigin som har en sidbyggare som heter SiteOrigin Builder. Det här är också alternativ som finns att tillgå men den här Elementor är den som vi rekommenderar att ni använder. Det är en mycket bra sidbyggare för Wordpress. Ett litet exempel på hur det kan se ut när du använder dig av Elementor kan vi se här. I din Wordpress-sida, det vi ser framför oss är en vanlig Wordpress-sida och till vänster i menyn här så har du istället för din dashboard som du kanske är van vid så har du då alla olika så kallade widgets som man kan använda sig av. Vill jag ha till exempel in en bild så drar jag in en image. Vill jag ha in en rubrik så drar jag in en rubrik och den här listan av elements eller widgets som finns där ute till vänster det är den som bestämmer vad jag kan göra med min elementor. Nu är det så att elementor finns i två versioner. Den finns i provversion och den finns i friversion. Proversionen innehåller en del saker som man inte får med i den fria versionen. Proversionen innehåller bland annat sätt att skapa templates och att återanvända templates. Det finns en stor bank av färdiga templates som man kan använda sig av. Och mycket, mycket annat. Elementor Free å andra sidan innehåller allt som du behöver för att göra en sajt. Elementor Free är open source och i den här Elementor Free så får du tillgång till en stor mängd, 3D, eller stor mängd plugins. Det som kan nämnas är att i den fria, den gratis versionen av Elementor så finns det många saker som man kanske inte får med. I de absolut flesta fallen så kan du hitta de här i form av tredjepartsplugin. Ett vanligt förekommande exempel är header and Footer blocks som i provversionen ingår som en del av elementor, men om du använder den fria versionen så får du ladda ner ett tredjepartsplugin som heter just Elementor Header and Footer Blocks. Det ger dig samma sak som i provversionen, men du behöver som sagt ladda ner den här separat. Det finns massvis med olika saker som du kan installera i din Elementor Free version som ger dig tillträde till massvis med olika saker. Vi kommer att kika lite grann på de olika sakerna som finns. När det gäller teman och elementor så kan det nämnas att elementor fungerar bra med de flesta teman jag känner till. Men å andra sidan, vad ska man med tema till? I vanliga fall så använder man ju någon form av tema på sidan för att få den, för att få in, uttrycket på webbsidan att bli det man vill. Men med elementor så använder du ju and drop funktionalitet för att helt enkelt skapa dig hela sajten. Anledningen till att ha teman blir plötsligt betydligt mindre. Det är inte längre temat som bestämmer hur saker och ting ser ut utan det är du som webbmakare som bestämmer hur saker ska se ut. Så att ha ett tema och elementor, det går inte riktigt ihop. Det funkar naturligtvis, men du behöver inte ha något speciellt tema. I vanliga fall så kanske vi vill ha ett tema som Astra eller Hestia för att nämna ett par stycken, men med elementor så kan du installera ett tema som heter Hello eller Hello Elementor. Hello Elementor är ett minimalistiskt tema. Det innehåller väldigt få saker precis som vi vill ha det. Alla saker som vi vill ha på våran webbsida, de kodar vi upp själva, eller rättare sagt, vi drar och släpper in de här sakerna som vi vill ha på webbsidan med hjälp av det här drag and Drop-interfacet. Så att ha ett vanligt tema och elementor finns ingen större poäng med det. Så av installera alla teman utom Hello Elementor temat så är man redo att köra helt enkelt. En väldigt vanlig sak som man kan göra med Hello Elementor är att bygga ett Child-tema till Hello Elementor. Du kanske vill ha ett specifikt typsnitt på din sida. Istället för att behöva sätta det här typsnittet på 100 ställen så kan du istället göra ett Child-tema som sätter det här typsnittet överallt helt enkelt. I Elementor nere till vänster så får du reda på Site Settings och under Site Settings så kan du då ändra massvis med generella inställningar som ska gälla för din sajt. Har du ett speciellt färgtema till exempel som du vill använda så är det här du sätter det. Om du vill byta bakgrund eller någonting liknande så är det här du säger sådana saker. Allting som rör sajten finns under Site settings. När du skapar ett nytt block på din Elementor-drivna sida så får du upp den här. Vill du skapa dig ett block som är av olika typer av struktur? Vill du ha en trekolumnare eller är det kanske en bred kolumn i mitten och två på sidan du vill ha? Så steg nummer ett är att dra in den typ av block du vill ha. Efter det så kan vi titta på Main Dashboard. På samma sätt som Wordpress i sig har olika komponenter på sin dashboard så får du en ny dashboard med elementor och på den här dashboarden så finns alla komponenter som du har. Du får med ett visst antal komponenter, ganska många olika typer av komponenter får du med när du installerar din elementor. Det finns dessutom många, många fler som man kan installera efteråt. På samma sätt som det finns plugins till Wordpress så finns det plugins till pluginet Elementor. Alltså andra personer som har gjort funktionalitet som funkar med Elementor. Till exempel en himla massa olika komponenter eller widgets som de kallas i Elementor-världen. Längst ner till vänster i Elementor så har du dessutom en verktygsmeny. I verktygsmenyn finns det settings som vi har tittat på lite tidigare. Det finns en navigator som ger dig en overlay över olika saker som man kan nå, olika block som du kan nå på din sida. Du kan bläddra i historiken. Du kan under knappen responsive mod välja hur saker och ting ska layoutas, exempelvis på en mobiltelefon eller på en desktop. Alla de här sakerna kommer då åt via din verktygsmeny längst ner till vänster. Det är även här du kan få upp en förhandsgranskning av sidan eller trycka på update-knappen för att uppdatera hur sidan ska se ut helt enkelt. En av väldigt många fördelar med Elementor är nyttjandet av ikoner. Om du drar in komponenten Icon, en liten widget som heter Icon. I dashboarden till vänster så öppnas då den här, en stor väljare av olika typer av ikoner som du kan tänkas vilja ha. Vill du ha in en stjärna exempelvis så klickar du på stjärnan och stjärnan kommer att infogas. Som grund så har elementor stöd för de vanligaste fontbiblioteken som till exempel Fontosum. Bilder är även det en väldigt vanlig sak att ha på en webbsida och Elementor använder sig av det vanliga Medialibrary som du har i Wordpress. Så från ditt vanliga media Library laddar du upp de bilderna som du eventuellt kan vilja använda på sidan och via Elementor så kan du helt Sonica bara hämta in de bilderna som du är intresserad av att ha. Elementor är ett enkelt tema. Det är ett grundläggande tema som inte innehåller så mycket lullull. Anledningen till detta är tämligen enkel och tämligen smart om man tänker efter. Vad vill vi ha för funktionalitet av ett tema som vi använder med Hello Elementor? Ja, så lite som möjligt. Allting som läggs till i temat innebär ju att sajten du använder den på blir tyngre och av den anledningen har man då valt att i Hello Elementor-temat inte ha stöd för speciellt mycket saker. En av de sakerna som inte finns i Hello Elementor är Sidebars. Men naturligtvis finns det ett plugin till Elementor som gör att du kan skapa dig Sidebar-komponenter. Sidebars för Hello Elementor, om jag inte minns helt fel, heter pluginet som ger dig möjligheten att installera en liten widget i Elementor som ger dig möjligheten att kunna använda dig av Sidebars helt enkelt. En sak som finns i Elementor och kanske framförallt i Elementor Pro är Mallar. Mallar är färdiga templates på sidor och eh, om du under mallar hittar en template som verkar fungera bra för din sajt så kan du dra in och bygga din sajt på den här templaten. Och eh, är det saker du vill ändra på i den här så kan du naturligtvis bara ändra de sakerna. Eh, templates och mallar är en sak som följer med elementor och eh, vidare så kan du då installera och skapa dig dina egna mallar och eh, skapa dig ett eget bibliotek, vi ser det här under My templates, där du kan skapa dina egna mallar och spara undan dem där och eh, det kanske då framförallt kan vara mallar som du har tänkt att använda flera gånger som du då kan spara undan i ditt alldeles egna bibliotek av mallar. Såvida vi inte använder elementor pro så finns det ju möjligheten att kunna bygga ut alla widgets som finns i elementor med hjälp av att använda oss av tredjeparts-plugins till elementor. Här kommer en liten lista på olika plugins som jag tycker fungerar att använda sig av. Och om vi börjar med elementor så är ju elementor själva grundpluginnet som vi använder oss av för att få tillgång till fler och eh, kanske ibland även bättre widgets än det som följer med grundutbudet. Så har vi exempelvis ett eh, paket som heter Essential add-ons for Elementor. I Essential, Ad essential add-ons så får du med massvis med olika komponenter, massvis med olika widgets som kan vara bra att använda det finns bland annat en väldigt bra postgrid som jag brukar använda mig av. För att få in elementor editeringen av header och footer så finns det en plugin som löser det här. Det heter helt enkelt header and footer blocks. Så installerar du det pluginet och vips så kan du då skapa din egna header på samma sätt som du kan skapa resten av sidan utan att lämna elementor. Nästa plugins värd namnet är Unlimited elements som ger dig en stor uppsjö av plugins. Vissa av de här pluginen kostar pengar, vissa är gratis och eh, där kan du troligen hitta många andra saker som du kan tänkas vilja ha reda på. Du kan i plugins för Wordpress eh, skriva upp i rutan eh, elementor och du får reda på massvis med olika plugins som funkar med Elementor. <hör> I dagsläget är det hundratals olika tredjepartstillverkare som har gjort plugins som lirar med Wordpress. Det finns naturligtvis eh, möjligheten att kunna ändra på en del globala variabler, det vill säga saker som ska gälla för hela sidan. Och eh, det kan vara en bra idé att definiera de här ganska så tidigt i utvecklingsfasen av elementor sidan. Exempelvis så kan man bland dessa globala variabler vilja skapa sig ett färgtema eller du kanske vill sätta en viss typsnittsfamilj på saker och ting. Vad det gäller typsnitt så har elementor direkt koppling till Google Fonts Så om någonting finns i Google Fonts så har du det dessutom i elementor. Kan nämnas att det finns två olika storlekar på webbsidor. Antingen kan webbsidan vara i elementor bredd eller så kan den vara i fullbredd. Elementor internt använder både flexbox och grids för att göra layouterna, men den har en övergräns som naturligtvis kan ställas in under site setting. Så en bra idé kan vara att gå in och titta på hur bred vill att min sida ska vara. I de flesta fall vill man göra en sida som är full with och ändra det som kan behövas i elementor därefter. Kort och gott, Elementor är en sidbyggare för Wordpress och med hjälp av Elementor så behöver du som utvecklare av sidan inte hålla på och koda i någon större utsträckning i många fall ingen utsträckning alls. Så det du gör är att du använder Elementor för att med hjälp av Elementor som är helt enkelt ett designerverktyg dra och släppa alla komponenterna som du skulle vilja ha på din webbsida. Tack och hej!